På en kobbe i havet står en 6 meter hög skulptural byggnad med mintgröna drickabackar. Konstverket Fyren uppfördes här utanför Nordiska akvarellmuseet i samband med museets invigning år 2000. Från början var det tänkt att verket skulle stå här tillfälligt i 3 månader och sedan monteras ner. Men sedan bestämdes det att det fick stå kvar och bli en del av museets konstsamling. Nu är den ett landmärke som sätter museet på kartan som en plats för samtidskonst. Wolfgang Winter och Berthold Hörbelt är de 2 tyska konstnärerna som skapat verket. De började arbeta tillsammans när de var konststuderande i Kassel i början av 1990-talet. De upptäckte snabbt att båda 2 ville skapa konst som har någon form av funktion och gärna med hjälp av vardagliga föremål. Konstnärsduon har skapat flera konstruktioner som påminner om Fyren. I projektet Kastenhaus skapar de med drickabackar för öl, vatten eller mjölk. Och då bygger de ihop det med som byggklossar. Det finns på olika platser i världen. Ofta så monteras det ner efter en tidsperiod. Här i Sverige finns förutom Fyren ett verk i Umedalens skulpturpark i Umeå. Kastenhaus är tyska och betyder ungefär lådhus. I den cylinderformade konstruktionen finns en öppning och den som vill kan ta sig ut dit och gå in och sätta sig på en bänk och njuta av tillvaron. Men då får man ta några simtag eller hoppa i en båt. Ljuset silas in genom håligheterna i drickabackarna och kvällstid lyses den upp av 8 spotlights invändigt så att den blir som en lanterna, en fyr i mörkret.